ännu värre nu. Under sina första dagar i Kabul förbjöd talibanerna alla stans kvinnor att arbeta. Samtidigt förbjöd man de manliga läkarna att undersöka kvinnliga patienter. I ett slag ställdes alla stans kvinnor utan sjukvård. Talibanerna förbjuder dessutom musik och tv. Och de inför stränga straff som stening och hängning. Talibanerna upprättar också ett samarbete med Osama bin Laden. Han leder numera terrornätverket Al-Qaida. Ett annat terroristdåd, sprängningen av de amerikanska ambassaderna i Tanzania och Kenya. Dåden utfördes 1998 och sammanlagt 224 människor miste livet. Huvudman bakom misstänks vara den här mannen, Osama bin Laden. En saudisk miljonär som tros leva i Afghanistan tillsammans med talibaner. Soraya beviljas till slut asyl. Efter 1,5 års väntan. Hon vill snabbt få hit man och barn som lever under dödshot. Men svenska ambassaden meddelar att det kommer ta flera månader. Här är sista bilden som tas av Hashem och barnen i Pakistan. Samma kväll smyger deras pappa iväg för att handla. Senare hörs en knall och dottern går ut på balkongen. Hon ropade för sina bröder. Kanske det är min pappa. När en av min son gick fram, det var lite mörk. Och kanske han är också, han är barn, han var rädd. Så, nej, det var inte pappa, det var liknande pappa. När han sa det var liknande pappa, så min dotter sa nej, det är min pappa. Min dotter gick fram och tittade på hans ansikte och så ordentligt, så det var min far. Hashem skjuts i huvudet, dör inför ögonen på sina barn. Soraya är förtvivlad, men hon måste tänka på att få barnen i säkerhet. Kriget mot Sovjet lockade över 100 000 islamister från hela världen, finansierade av USA. De gick igenom ett sorts radikalt islamistiskt universitet i tränings- och flyktinglägren. Nu är de en kraft som driver kampen vidare. Inte en grupp, inte enade, men ändå en kraft. Every nation, in every region, now has a decision to make. Either you are with us, or you are with the terrorists. Sen kväll skakas Kabul av minst 4 explosioner. Talibanernas luftvärnskanoner avfyrade salva efter salva mot osynliga mål. Elen slogs ut i staden och invånarna uppges ha flytt i panik. Med det internationella stödet kan norra alliansen samla sig. Och nu slår man tillbaka mot talibanerna. Den 11 november faller Kabul. Det sker i gryningen. Norra alliansens styrkor har otåligt väntat hela natten utanför den afghanska huvudstaden. Så ger sig soldaterna av mot Kabul. För första gången på länge hörs musik på Kabuls gator. Och männen köar till frisören. Utanför stan jagar norra alliansens trupper rätt på de sista talibanerna i Kabul. Thank you.
så blev äntligen ett avtal om en ny övergångsregering för Afghanistan undertecknat. Idag presenterades de flesta av de 30 ministrarna som kommer att styra landet i ett halvår framåt. Den välskräddade mannen heter Hamid Karzai. Han har slagits mot talibanerna och leder övergångsregeringen. Nu händer något mycket sällsynt. Det hålls val i Afghanistan. Köerna är långa utanför vallokalerna. Och när väl rösträkningen är klar visar det sig att Hamid Karzai har segrat. Men talibanerna, de är inte uträknade. De har sökt skydd kring gränsen mot Pakistan och de växer sig allt starkare. Och bin Laden jäckar alltjämt västvärlden. De är väldigt goda de här knyterna. Okej. Okay. Jättegoda. Det kallas mantou. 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 Vi skojar med varandra. Man betyder jag, tu betyder tu. Du. Ja. Det har gått 11 år sedan Soraya miste sin man. Barnen är utflugna nu. Soraya jobbar idag som tolk och pluggar till undersköterska. Och hon har träffat kärleken igen. Jag saknar den delen i mitt liv. Nu, det blir bättre. Med den nya kommande man i mitt liv. Så jag är lite... Men inte lite glad. Jag är mycket glad just nu. Situationen för Afghanistans folk är fortfarande svår. Karzais regering anklagas för korruption och handlingsförlamning. De utländska truppernas framfart skördar oskyldiga civila offer. Det afghanska kaoset sprider sig till grannlandet Pakistan. Och Barack Obama deklarerar att han vill öka närvaron av amerikanska trupper i landet. Det karga landet mitt i Asien, där stormakter kämpar om kontrollen. De har under sekler utnyttjat Afghanistan som spelplats för sina konflikter och intressen. Resultatet är knark, vapen och internationella terrorgrupper. Men de som framförallt betalar priset för det stora spelet är afghanerna. Lemlästade av minor. Långt över 1 miljon döda. Och ännu fler på flykt.